Var är vi någonstans? Var är du någonstans? Gud, Skåne, glömt att Batmobilen är här. Jag ska bilen. Åka. Kolla, kolla, du vet Batmobilen som är. Mitt gamla Batmobilen, den är här. Seriöst, han har nyckeln själv. Den är skitsom, du ska få sitta in på den sen. Kim, har du lust att ta den? Vilken stor...